När jag var en liten grabb för många år sedan, långt innan smartphones, internet, Facebook och då riktiga kramar och en klapp på axeln slapp konkurrera med likes eller tummen upp på sociala medier, då hade jag en fin farfar som jag än idag tänker ofta på, trots att det är över 30 år sedan han gick bort. Han hette Helge. De dagar som jag träffade Helge på var riktiga högtidsdagar och ägnades ofta åt promenader i naturen utanför Holsbybrunn där han bodde. Där fanns både djup, mossbeklädd trollskog och fina öppna ängar. Helge hade silverfärgat hår som alltid var välkammat, tack vare en silvrig stålkam som han förvarade i sin vänstra bakficka. På fötterna bar han svarta blanka skor som matchade hans finbyxor med raka pressveck, som folk ofta klädde sig i förr i tiden. Och med en skjorta över sin vita nätbrynja. Och vad jag vill minnas så hade han även hängslen. Helge brukade snusa röda lacket. Jag kan än idag komma ihåg hur det guldiga locket med emblem i relief på utsidan såg ut. Han brukade alltid knacka ordentligt 3 gånger på snuslocket innan han öppnade det. Och ibland brukade jag få knacka på locket åt honom innan han skulle ta en snus. Varje gång jag äter konserverade persikor, mariekex, bananer eller kexchoklad så tänker jag på honom. Eller när jag känner doften av mossan i skogen efter en regnig natt. Jag minns speciellt det där stora trädet på ängen där vi brukade stanna i skuggan och ta oss en fika. Tänk om det här trädet kunde prata, Mattias. Det kommer stå här långt efter att jag gått vidare. Ja, kanske tills du är lika gammal som jag är nu, brukade Helge säga. Och så pratade vi om allt mellan himmel och jord när vi låg där i det frodiga gräset. Han hade en Volvo Amazon som var himmelsblå och vars hastighetsmätare var en vågrätt display på instrumentbrädan. Jag kan än idag känna doften och skinnklädseln på hans bil när vi åkte ner till Matssons lanthandel i Holsbybrunn för att köpa lite livsmedel. Det var oftast konserverade persikor, grädde, mariekex, bananer och kexchoklad. Och så en dosa röda lacket då förstås. Egentligen så behövde han nog inte alls åka och handla. De flesta av de där grejerna hade han redan hemma. Utan gjorde det mest för att han och jag skulle få oss en liten tur med bilen tillsammans. Och ibland följde mina mindre småsyskon med. Som liten var det lite spännande att åka de knappt 600 meterna till butiken. Och så bjöd Helge såklart alltid på glass. Och så fick man en liten peng. Det var på den tiden då både 5 och 10 var i form av sedlar. Och det var alltid till synes oanvända och välstrukna sedlar. Som man förvarade i ett brunt kuvert mellan pärmarna på en tjock bok.
I hans trädgård fanns vinbärsbuskar, hallon och stora rabarber vars skälkar var längre än mina armar och bladen stora som parasoll. Ja, som liten grabb så upplevde man dem i alla fall väldigt stora. Bakom en gammal träbord i ena hörnet av tomten intill garaget. Där brukade vi gräva efter mask när vi skulle ner till Emån och meta. Det fanns alltid gott om feta maskar som fiskarna tyckte om. Och det var sällan som vi kom hem tomhänta efter en sån tur. Abborrarna stekte vi sen hela i en stekpanna med mycket smör och resterna gav vi till katten. Jag andas djupt och fäster blicken på molnen högt ovanför. Det sveper förbi likt sockervadd i ett tyngdlöst universum. Jag sluter ögonen och sakta, sakta kommer dofterna och minnena från barndomen tillbaka. Och långt där borta i fjärran tycker jag mig höra Helges röst. Du, Mattias, ska vi inte åka ner till Matssons affär och köpa varsin glass när vi kommer tillbaka? Thank you.